Inte tänkte jag på att man ens kunde göra något sånt. Jag trodde det var omöjligt. Håkan har precis gjort sitt livs upptäckt. Att spara upp till 60% av uppvärmningskostnaderna, det kunde man inte ens drömma om. Håkan installerar en luftvärmepump med Sverigepumpen hösten 2014 och är supernöjd. Kontakta Sverigepumpen idag du med för ett kostnadsfritt möte.